Välkomna till introduktionen av Scratch. Den här gången kommer vi att prata om hur man kan lägga till egna ljud och även använda andra ljud från Scratch bibliotek. Så nu sätter vi igång. För att jobba med ljud så finns den här tabben, ljud, som man trycker på. Och då ser man ett ljud, nämligen miau-ljudet, som är det som finns med från början. Och det låter så här. Men om man vill lägga till ett annat ljud så kan man göra det till exempel från Scratch bibliotek. Och det gör man genom att trycka på den här knappen, som då öppnar biblioteket. Och då kan man välja från olika kategorier, till exempel djur. Och sen väljer man ett ljud, till exempel det här fågelljudet. Då dubbeltrycker man på det och kan även lyssna på det här. Om man istället vill spela in ett eget ljud så kan man göra det med den här knappen, mikrofonen. Och sen trycker man då på cirkeln här för att börja spela in. Och när man gör det så kommer datorn att fråga om man verkligen vill ge tillgång till mikrofonen på datorn. Och det vill man, så då trycker man på tillåt. Och sen kan man spela in ett ljud så här. Och även lyssna på ljudet. Och sen kan man spela in ett ljud så här. Det finns också möjlighet att ladda upp egna ljud från datorn med den här knappen. Och det är så man gör när man ska lägga till egna ljud i Scratch.